1855, en äppleodlare har gjort 2600 liter cider som ska hällas på flaskor som rymmer 2/3. Så 2600. Nej, 600. Gör. Liter. Cider. Som ska hällas på flaskor som rymmer 2/3 liter. Så om det är bara en liter så det blir 2600 stycken. Men vi har 2/3. Det måste vara högre än, mer än 2600 flaskor. Jag hoppas. Därför att om vi har 2600 liter och hällas i en liter, då har vi 2600 flaskor. Men nu har vi 2/3. Det måste vara mer än 2600. Så har vi 2600 dividerat med 2/3. Och då 2600 multiplicerat med 3 dividerat med 2. Så har vi 1300. Därför hälften av 2600 är 1300. Multiplicerat med 3 så har vi 3900 flaskor. Hur ska vi värdera då? Är det rimligt? Ja, 3900 är mer än 2600. Det är rimligt. Vi har inte fått mindre. Så jag tycker att det är rimligt att vi har gjort